Jättekul att ha dig här igen, Christer. Och det är 50 år vi har den här tävlingen nu. Så det är jätteskoj. Ja. Varsågod, ordet är ditt. Eller Tack så programmet. mycket. Nej, men det är kul att det har hållit i och att vi fortsätter att se och lära av de som kan det här med att bygga DNA-matchträd. Eller quick and dirty tree som det heter på engelska och är kanske lite mer vedertaget uttryck då. Och i stora drag betyder det att man bygger träden med alla möjliga vad ska man säga, metoder som går att hitta. Man kopierar träd och man bygger träd på olika sätt. Och allt är tillåtet i det här fallet. Man ska inte blanda ihop ett sånt här träd med ett släktforskningsträd. Det är väldigt viktigt att poängtera. Man använder de här DNA-matchträden för att hitta kopplingar med andra personer som har DNA-testat sig. Så att bygga de här vill man ju gärna göra för att på ett snabbt sätt för att det ska bli lite roligare att DNA-släktforska. Många gånger kan det bli väldigt många sådana här träd och min första gåta vet jag att jag har byggt över 100 DNA-matchträd i den gåtan. Inte kanske alla kompletta i alla grenar. Efterhand som man lär sig DNA-släktforskningen så kan man hitta metoder som man kanske bara behöver bygga en gren på en match, farfars sida eller så vidare. Är det amerikanska matcher så kanske man bara bygger de grenarna som leder till Sverige och så vidare. Så att man försöker ju naturligtvis hitta sätt så man inte behöver få extra mycket jobb. Och vi utlyste den här tävlingen på GFs hemsida och sen har det varit inlägg på Facebookgrupper, 3 stycken. Så att ni har troligtvis snappat upp det på något av de här ställena. Och som det står här så är det alltså nu 50 året i rad som vi ska försöka bygga, tävla i det här med att bygga släktträd. Och tittar vi på vem som har varit väldigt duktig innan, så när vi började så var det Annika Lindqvist som jag tyckte jag såg här. Som byggde det snabbaste trädet då på 43 minuter. Och så har vi rekordtiden med Anders Hjalmarsson som byggde det på 17 minuter 2021. Och vi har haft de som har lämnat in bidrag snabbare än 17 minuter. Men då har man slarvat lite på slutet och det var nära att en person lyckades att få ett träd komplett på 15 minuter en gång. Och då ska man veta att då bygger man trädet, man spara ner trädet på något sätt och mejlar in trädet. Och det är när klockan sen tickar till inkorgen som tiden då räknas ifrån. Så att det är rätt häftigt. Och 2023 tog lite längre tid. Det var många som hade snabbare tid. Men det var ett träd som man kunde gå i många fällor i så att säga. Så att det blev 35 minuter som den personen som vann hade då. Och 2022 var det Mattias Jonsson som vann på den snabba tiden 18 minuter. Och vi ska titta lite på, väldigt lite idag, på hur de snabbaste gör. De använder ju källor och i början för att hitta de här personerna som vi nu ska utgå ifrån så är det birthday.se, hitta.se, merinfo.se eller ratsi.se. Så det är de som ger ingångsvärdet, födelseinformationen som man sen ofta tar sig vidare med in i någon ett befolkningsregister. Och det som absolut vanligaste är ju ArkivDigitals register. Och man kan väl säga att det är svårt att vinna tävlingen om man inte har ArkivDigitals. Så det är ju en otroligt fin källa för oss som jobbar med svensk släktforskning. Och sen kom man lite längre bak i tiden och då kom man in på befolkningen i Sverige. Och den har ju nu gått tillbaka så långt i tiden. 1800 började de ju på. Så nu klarar man 4 generationer genom att använda register kan man säga. När vi hade första tävlingen då sträckte sig inte den här registerlängden så långt tillbaka i tiden. Så de äldsta generationerna var det personer man var tvungen att ta på lite mer konventionellt sätt.
Men idag så kan vi nog hitta alla personer som vi söker efter i register. Men ibland så är det lite svårare. Man ser i kanske då husförhörslängden att det är inte säkert vem det är som är föräldrarna. Så man måste kanske dyka in i födelseböckerna. Och det är ju ArkivDigital har ju dem också lätt tillgängliga. Vi har sett att en hel del har nyttjat Sveriges dödbok också. Inte så vanligt, men det har varit till hjälp för en del att få fram information om kanske födelseplatsen, om inte den har då funnits i till exempel församlingsboken eller i husförhörslängden. Men sen är det ju så att allt är tillåtet i ett DNA-matchträd, så att nyttja funktioner på Ancestry till exempel, där Ancestry hjälper till och ger förslag om vem föräldrarna är på grund av att andra har byggt träden, är ju absolut tillåtet. Och likadant på MyHeritage och deras släktträd går ju naturligtvis att använda. Så har man tur så kanske vi kommer börja med en person där hela släktträdet finns. Och då är det ju faktiskt bara så att man ska spara ner det på ett sådant sätt så att domaren kan läsa av vad det är för anor. Och då har man vunnit väldigt snabbt. Så det kan ju vara lämpligt kanske att gå in i de här Ancestry eller MyHeritage eller Family Search. Dispyt kan man också gå in i. Där har man ju möjlighet att se vad andra släktforskare har tagit fram på olika personer. Så det är de här källorna som i grund är de vanligaste använda. Och vi har haft tidigare föredrag där vi har bland annat fått höra hur vinnarna berättar hur de gör när de då ska tävla i det här med släktforskning. Vi hör allt ifrån hur de sätter upp sin IT-utrustning för att man ska slippa, ja, för att gå och kopiera information snabbt in i där man vill bygga trädet. Och vi har en väldig variation på hur man faktiskt har byggt de här träden. Allt ifrån Ancestry till ArkivDigital släktträd har varit väldigt användbart på slutet här. Där slipper du skriva in informationen utan kan bara liksom klistra in när du väl har hittat den. Så i GFs samlade videobibliotek så finns det idag väldigt mycket information om hur man bygger sådana här snabba DNA-matchträd. Så jag ska inte gå igenom idag hur någon av vinnarna gjorde, utan vad vi ska göra idag istället, det är att ni kommer få följa en tävlande live, ni som inte kommer vara med och tävla. Och vi ska försöka spela in det som vi har hört idag, så att ni som tävlar har möjlighet att se hur den här personen då, och det råkar vara jag nu då, som ska tävla och göra det live så att säga. Så att vi kommer förhoppningsvis kunna lägga ut det här föredraget också så att ni som tävlar sen har möjlighet att se. Reglerna för tävlingen, det är att ni kommer få ett namn på en person vars anträd ska byggas i 4 generationer. Och med 4 generationer så är det alltså personens 4 efter. Så det kommer bli maximalt 30 personer som vi ska hitta. Jag tror 2 gånger har det blivit 30 personer. Och är det så då att det står fader okänd på någon, då får ni själva avgöra om det är värt att lägga massa tid på att försöka hitta den i olika register. Och jag kommer kanske få väldigt svårt att veta hur ni har hittat den personen. Så ni kanske blir en självklar vinnare om det står fader okänd och ni lyckas hitta vem personens fader är. Men samtidigt så kan det vara lite tidsödande så att någon annan kanske då hinner före. Så att det här är upp till er hur ni vill göra om det dyker upp en fader okänd till exempel. Men det vi behöver, det är fullständigt namn. Alltså alla tilltalsnamn och efternamn. Födelsedatum och födelseförsamling. Och när ni har det på något sätt som ni önskar, det går i GED-format också, eller om ni gör ett urklipp eller om ni skriver för hand, vilket vi hade i början några stycken, så går det att skicka in det resultatet till tavling@genealogin.net. Men det är viktigt att det går att läsa på något sätt. Och det är
Väldigt enkelt. Den som kommer in med korrekta träd snabbast kommer vinna den här tävlingen. Och när det gäller korrekta träd då, så är det i det här sammanhanget att man ska kunna bedöma att det är den rätta personen. Det är ju så att ska man få rätt i fjärde generationen och vara säker på det, så kanske man måste bygga femte generationen. Ibland är det fel födelsedatum, eller det kanske inte ens är korrekt födelseförsamling. Men kan vi avgöra att det är rätt person, så bedömer vi att trädet är godkänt. Och vi har sagt det innan, det är en individuell tävling, men när vi tävlar så här på distans så kan vi inte avgöra att ni samarbetar, men det är lite fusk, eller det är fusk, så vi vill att ni tävlar själva. Är det nu någon som har någon fråga, för att jag kommer sen när ni får namnet avsluta och notera tiden, och därefter så blir det inga frågor mer. Utan då är det tävlingen är igång, och då gäller det att ni så fort som möjligt skickar in bidraget sen då till tavlinget.genealogi.net. Så nu är det öppet för frågor här innan vi börjar ta reda på vem det är vi ska göra träd på. Du sa att vi som tävlar inte får vara kvar och se hur du gör. Får vi göra det efter att vi har skickat in, komma tillbaka in i mötet? Ja, det får ni göra. Det får ni göra. Men då är vi redan klara. Ja, då är ni redan klara, ja. Ja, nej då. Absolut, det går så bra så. Ja. Att komma tillbaka in i mötet. Och jag kommer också bara komplettera. Vi kommer använda ett sätt att hitta en person. Och är det så att efternamnet eller namnet inte ser ut att ha svenska anor, så kommer vi välja en annan person så vi får svenska anor. För annars så blir det mer komplicerat än vad vi tänker oss. Det är gjort för oss, eller framförallt för att man har då svensk ursprung. Men det blir svårt, det kommer ta för lång tid och bli för svårt annars. Vi har ju den fördelen att det är ganska lätt att släktforska i Sverige. Bland det lättaste faktiskt. Så det är det vi ska tävla på. Så det går att komma tillbaka om ni har skickat in bidraget och se vad jag håller på med. Och jag kommer börja några minuter efter att ni har fått börja. Så att de som är kvar kommer se hur jag sätter upp min skärm och lite sånt här också. Christer, Mikael Schröder har räckt upp en hand. Ja, förlåt mig Mikael. Yes, Michael Schröder har en fråga. Kommer man skicka in mer än ett bidrag? Förstår du vad jag menar? Då räknas det senaste bidraget. Okej. Okay. Ja, men bra att veta. Jag tänker man kanske kommer på efter en liten stund att oj, här missar jag något faktiskt. Det har hänt att några har gjort. Och då så kommer det senaste, så det första räknas inte då. Så är det två bidrag inskickade, så tittas det bara på det senaste bidraget. Det var bra fråga. Tack. Inga mer frågor? Då tänkte jag faktiskt att vi skulle, jag är lite dålig på kreativiteten, men jag tänkte vi ska köra samma metod som vi gjorde förra året. Och det var att vi valde en person som äger ett fordon. Så att vi ska gå över till bilregistret. Och för att det ska kännas och bli väldigt slumpmässigt, så slumpar jag en person som ska ange tre bokstäver. Det blir de här gamla registreringsskyltarna som inte har en bokstav i de tre sista. Rolf Rangö, vad ska den här ägarens bilregistreringsnummer börja på för bokstäver? Martin Tore Olof. MTO. Och sen tar vi Anders, du hade ju pratat och visste att du fick av micken där. Vad ska den ha för siffror? 333. Då ska vi se vem som är ägare till det fordonet. Och nu ska jag bara hålla lite koll på tiden här. För att få jag upp ett namn här nu, så kommer vi köra direkt här. Det verkar vara våra företag, så det får vi göra om.
Ta 4-4-4 istället. Nej, det gör jag inte, ser du. Jag Nej. är lite smart här nu. Jag tar ett annat nummer som vi inte har sökt efter. MTO. Och sen tar vi 3-3-4 istället. Och vi ser om vi har en person på den bilen. Eller vad det nu kan vara. Ja, det är sista ägaren på den. Åh gud vad den har bytt. Här har vi namnet på personen vi tävlar. 18.46 börjar tävlingen. Lycka till nu alla som ska tävla. Och så kommer ni som är kvar här. Och några håller på nu och skriver ner namnet. Ni kommer snart få se mig sätta upp min skärm. Så att jag också kommer tävla om det här. Så nu är det tid att lämna alltså om man ska tävla. Ja. Ja. Hej Sveis. Lycka till. Tackar. Då ska vi se. Lämna och lämna. Okej. Kanske är väldigt många som är kvar här. Jag hoppas ni är några som tävlar ordentligt. Nu har det gått en minut i så fall om ni har varit kvar. För 18.46 började tävlingen. Nu ska jag sätta upp min skärm här och visa hur jag då bygger DNA-matchträd. Så att det jag kommer göra är att jag kommer nu göra skärmen tyvärr lite större här. Och det är en sån här viktig grej när man bygger. Att man vill gärna kunna se mer än bara en. Annars får man hålla på och som säger, en skärmsida. Så det kommer bli lite litet för er här. Nu blir det en smalare skärm här. Eller vad heter det? Bredare skärm här. Och när jag då bygger mina träd. Så delar jag upp skärmen på det här sättet. Att jag har ett släktforskningsprogram. Och jag använder Vi hör ju vad du säger, vi som tävlar också. Ja, men ni ska stänga ner. Annars kommer ni inte klara er, tror jag. Så sätt igång och tävla ni, för att jag kommer prata lite mer också när jag tävlar här. Så ni som tävlar får titta på inspelningen om ni känner att det skulle då vara till någon hjälp sen. Så att vad jag nu då gör när jag då ska börja med det här, det är ju att jag ska då skapa en ny obesläktad person. Så här. Den här personen. Och nu har jag då klippt in den här. Och nu är klockan, vi kan skriva det för skojs skull, 18.49 här. Så. Och som ni ser här så klipper man och klistrar väldigt mycket här. Det kommer man göra. Så jag tar ju då och klistrar in det här namnet. Och har jag tur så har jag personen redan i mitt släktträd, men det hade jag inte. Och sen 1975 0117 har jag. Den informationen behöver jag inte använda Ratsit eller något för. Han är ju född 1975. Och då kommer jag ju använda direkt Arkiv Digitals källor. Och deras register är ju det som är helt suveräna. De har ju ett som är 1940 till 1990. Så att jag skriver in hans namn här. Och jag skulle haft det kvar i utklippet, men det hade jag inte. Fredrik Lundqvist. Och sen var han född 1975, 0117. Och så ska man skriva rätt. Nej, fick inget. Vänta här, 0117 var det. Så. Nej, fick ingen träff på det. Då börjar jag att söka på. Nej, men jag har sjuan i början där. Jag är inte hög här. Då går jag på den källan jag hittar honom först i. Och det är 1975 som jag kan hitta honom. Och som ni såg tog jag bort efternamnet. För det händer ju ibland att de byter efternamn. Och här får jag reda på att han är född i
nu kan jag inte uttala församlingens namn där. Skerike eller Sverike. Och då så sökte jag reda på den här. Hade jag nu använt mig av släktforskningsprogrammet som finns i Arkiv Digital här, så ser ni att jag kan bara klicka på en knapp här, lägg till i släktträdet. Men jag gör inte det, utan jag kommer använda det här DCN. Och som ni ser så skriver jag nu inte in någon källa på den här personen. Däremot så kanske jag då gör så att jag lägger en flagga på den här personen. Och då, det här gör jag. Hade jag tävlat ordentligt nu så hade jag ju förberett mig ordentligt. Men det här är ju för att man ska kunna göra lite mer saker. Så då skriver jag DNA tävling. Och sen så trycker jag OK. Och sen ska jag hitta alla där ändå. DNA tävling. Och så lägger jag över den. Så nu har jag flaggat den personen här så jag vet att han var med i tävlingen. Och då lägger jag in pappan. Och det är ju förhoppningsvis den här personen. Men jag kollar innan när han är gift här. Och han är född, eller gift 74-03-16. Och det är ju nästan 9 månader innan den här personen föddes. Så nu tror jag att det är väldigt hög sannolikhet att det är den här personen. Hade jag släktforskat så hade jag ju kanske då tagit kontakt med Skatteverket och fått information om vilka föräldrarna är till den här personen, Bengt Fredrik Lundqvist. Och som ni ser så använder jag då klipp och klistra-funktionen. Och det jag gillar väldigt mycket med DCN är att jag ser möjliga dubbletter. För när jag då DNA-släktforskar så är det just att jag hittar en koppling genom att jag försöker eller skriver in en person som redan finns då i mitt släktforskningsprogram. Västerås är en sån där svår... jag kan inte säga exakt vilken församling ibland det är. Så då slår jag in kommunen i det fallet. Oftast är det inte intressant att veta vilken församling en person en generation var kommer ifrån. Och när jag DNA-släktforskar så lägger jag inte in några giftasnotiser eller något sånt här. Utan jag går direkt på modern. Och det här är ett lite konstigt namn här. Nej, det har jag aldrig sett det namnet tidigare. Och hon heter ju då med största sannolikhet inte Lundqvist. Så det skippar jag ju det efternamnet, för det har hon säkert fått då när hon är född. I tidigare sådana här register så brukar det stå födelsenamnet på dem också. Västan. Så söker jag reda på det. Västanfors. I Fagersta trakten. Sådär. De här personerna ser jag att de är födda efter att jag kan gå in i det här Riksarkivet specialsök där. SCBs avskrifter är väldigt bra att använda, för de är oftast likadana som de som står i födelseböckerna. Och de finns till och med 1949, kanske någon 1950, 1949. Så finns inte födelseboken när jag släktforskar på riktigt så att säga, så kan man använda då Riksarkivets avskrifter av födelseböckerna. Eller inga, ja, det heter det väl. Så då tar vi Bengt Anders Lundqvist här nu. Och ibland, beroende på när det är, vilket register det är, så kan jag gå direkt. Men nu får jag söka igen på honom. Och det är samma register. Lundqvist. Och han var född. Och som ni ser här så har jag ingen chans att vinna den här tävlingen. 530502. Går in i den första. Nu fick jag reda på att det var domkyrkoförsamlingen han var född i. Och jag tittar på personerna som står här 1940. Och jag ser också i det här fallet då att pappan är gift
41. Och det är ju med henne då jättestor sannolikhet att det är den biologiska pappan här. Så det kommer jag använda. Så då klistrar jag in väldigt bra. Klickar fel mycket idag. Bengt Ture Lundqvist. Tänk om jag skulle få träff på någon här. Det hade varit kul. Och han är född i Hubbo. Hubbo. Också Västmanland. Ingen notis. Men nu gör jag så här att den här som jag hade skrivit Västerås på innan här. Vet jag ju nu att han är född i Västerås domkyrkoförsamling med största sannolikhet. Så då snygger jag till det lite grann här genom att lägga in rätt församling och inte bara kommunen. Så, och så har vi mamman till henne, Anna Helena. Och här ser ni att det står födelsenamnet. Så då tar jag det direkt. Ja, det är en som hette Anna Helena Johansson. Inte samma, men det var en annan person som ni ser där. Man kan säga att det är väldigt kul just med att kunna se vilka personer det är. Jag håller på med en granne nu och gjorde ett släktträd och hon kom upp som släkting till en person jag hjälpte att hitta pappan till. Och de var släkt, så det var väldigt spännande och kul grej. Alltid något att prata om. Och jag tar och lägger in församlingen. Och sen har vi den familjen klar. Och så går vi till Helena här nu då. Och då kan man använda den här funktionen. Om man klipper så man markerar den här eller blir automatiskt markerad. Och sen när jag söker på den personen så använder jag det. 1552-09-03. Och här blir nog en svårighet. Det låter väldigt finskt. Vi får se här. Hon är född troligtvis då Kujala. Det kommer nog bli en snabb tävling för jag tror inte de väljer att försöka få fram finska anor. Vi får se. Pappan född 51-01, över ett år innan barnet föddes. Jag tittar på det hela tiden. Mycket stor sannolikhet att det är han som är biologisk pappa. Kan aldrig vara säker. Jag har inte gått in i någon födelsebok eller något sånt. Vilket inte ens går 1952. Finns inte. Och så född i Finland. Ingen notis. Lägger jag inte in. Finns ingen vits med. Inget yrke eller något sånt här. Bara födelsedatum och församling. I mina DNA-matcher. Jag ser mamman ser också ut bara i Finland. Jag ska visa hur jag ska försöka mig på de här. För de är ju födda på 20-talet här. Och precis 1930, så det är inte alls omöjligt att jag kan hitta dem i en annan källa. Just för DNA-släktforskningens skull. Okej, två generationer klara. Då kör vi på med tredje generationen. Jag börjar uppe till vänster här. Och då så brukar jag rensa rent här i registret. Och är man snabb på att skriva och inte vill kopiera så kan man ju skriva Bengt Ture. Skriver inte något efternamn för de byter ju ofta det. Så jag skriver Bengt Ture och sen skriver jag födelseförsamlingen. 1919 tog jag in i det här registret och där hittade jag honom. Jag vill gärna in i den tidigaste källan i form av församlingsbok, kursförslängd. För då har jag störst chans att få rätt information om föräldrarna. Här går jag in faktiskt. Det är min personliga grej. Jag går inte bara på det här. För det har jag gjort bort mig på för många grejer.
Så jag går in och tittar här. Han är hemmansägare. Och så tittar jag på Bengt Ture här. Och där är ju, står ett S där. Så han är ju son med största sannolikhet. Men titta på Anna Gudrun här. Birgitta eller Gunborg Birgitta. Här står det fosterdotter, va? Fosterdotter. Där hade jag kunnat bli lurad om det var henne då jag hade haft i trädet. Så hade jag bara gått efter den här informationen så hade jag kanske lagt in henne som en dotter till Karl Axel och Engla. Men då hade jag gjort fel redan där i den början där. Så då får jag in Karl Axel och han stavar Lundqvist på ett annat sätt. Eller i alla fall är det så skrivet i den här boken. Och han är född 1877 i Romfortuna. Det vill inte, där jag skriver så få tecken så att jag vet att jag kommer hitta rätt församling. Ingen giftasnotis. Modern, Ängla Sofia, jag ser det här. Han heter Holm. Här har vi en sån här Västerås igen. Så att vi vet inte vilken församling det är. Det är ofta så det är på Västerås. Och det hade jag ju skrivit här innan en gång, Västerås. Så då brukar jag utnyttja det. Där hade jag det. Så behöver jag inte söka. Om jag nu skulle tävla så går det lite snabbare i alla fall. Och så har vi nästa person. Och då ser jag hon är född 1920. Då ligger jag kvar i befolkningen i Sverige. Jag skriver inte in efternamnet för att det är mycket större sannolikhet att jag får träff på henne i familjen om jag struntar i det. Och det är ju rätt bra att skriva rätt. 1908-1920 var det. Och in i den tidigaste. Jag tittar ju här. Den här är från 1914 till 27 och hon är född 1920. Så det är ju stor sannolikhet att det är rätt. Där. Och jag gör som förut. Jag tittar här om det är rätt. Och här ser ni. Här hade jag definitivt gått i fällan här. Troligtvis hade jag gått i fällan. Dotter utom äktenskapet står det här. Så här är ju inte så att jag kommer hitta någon pappa så enkelt här. Så då kan man ju tänka, då kommer jag lägga in modern här som är då Alice Frida Wilhelmina Brandhill. Det är en spännande grej här med många möjligheter att särskilja sig om man lyckas hitta. För 1901. Badetuna. Badelunda. Ja, utom äktenskapet. Jag har ingen notis, men jag la in att hon är född utom äktenskapet. Så här är frågan. Ska jag försöka hitta pappan där? Titta här. Fader är drängen Erik Axel Johansson enligt egen anmälan. Det var ju bra. Så jag hoppas att de läser den. Så Erik Axel Johansson lägger in som far. Vi vill bara hitta honom.
Och där är han, drängen Erik Axel Johansson. Född 1892, 06-13 i Västerås. Så, nu nöjer jag med det. Jag tittar inte efter någon församling på den personen. Nu ska vi ha lite mer komplicerat här. Nu ska vi titta på en som heter Jussi Kuivela. Jag börjar testa med att söka i det här registret 40-60. Efter Jussi Kuivela. Född 1930-07-12. Och det ser jag att den tidigaste är 1960 i det registret. Och det var ju den jag hittade förut där. Jag testade och söker i det registret också. Jag tar bort efternamnet. Och hittar ingenting. Då går jag till Ancestry. Låt oss se vad andra har sökt efter. Och sen så ska jag få igång det lite mer. Jag kan ju först förresten göra så att jag kollar i diskbyt. Jag ska öppna. Väldigt vad seg min dator var. Sidan svarar inte. Ja, kom igen då. Den som tar lite kraft här. Jag kan få bort den här. Ja, ni ser inte det, men jag har en sån här Zoom-länk här som jag inte vet, eller Zoom-länkar som jag inte vet riktigt hur jag ska bli av med här. Så, nu kan jag flytta in. Så. Dispute. Inga träffar i Dispute. Vi testar i Ancestry. Och det är en fördel att man har någon typ av abonnemang. Annars så kommer det inte, det kommer man bli intresserad av att köpa abonnemang i så fall. Jag skriver bara namnet. Det låter så ovanligt så att. Nej, de har en som är född 1925. Vi ska se om de har några mer. Född 25. Nej, och sen kommer det. Andra. Nej, det ser svårt ut i Ancestry. Då testar vi med MyHeritage. Och söker efter Jussi Kuivela. Jag kan skriva lite med det här så får jag upp färre. Ja, titta, där är ju han i alla fall. Men det var ju i en sån. Vi ska söka i släktträd. Jag ser bara att det finns maka, barn. Ja, det var inte dem. Det var fel person. Då ska det bli spännande att se om man hittar den här. Det här var lurigt. Är det denna
där. De har ett barn som är privat. Så jag kan inte se om det är syskon som är födda 1903, 1904, 1912. Då är det klart att det är ju inte så att han är född 1930 då. Så det är ju inte den personen. Nej, jag kommer gå bet på det här. Jag kan göra ett försök med hans fru också. Eila. Ja, jag söker på det namnet bara. Jag skriver in 1929. Om man försöker exakt så får jag upp lite färre träffar. Där är hon i en kyrkobok. Där är hon inte. Där är hon inte. Nej, jag ger upp på henne. Jag skulle inte, om jag var tävlande, jag är ju tävlande nu, men jag skulle inte satsa på att försöka leta på de här om inte jag kan finsk släktforskning. Så det här kan ju bli en avgörande grej om någon hittar föräldrarna till de där. Jag går tillbaka istället och tar fjärde generationen på det vi har. Och då tar jag våra svenska register. Finland har ju 100 års sekretess och de har inga som vi har såna här folkbokförings, vad heter det? Folkräkningar. Inte ens de är tillgängliga. De har ju väldigt tight sekretess. Här har jag den första född i Romfortuna. Det ser lite bökigt ut också här. Det ser ut som inte det finns en pappa till den här. Karl Axel. Son. Men han har ju en pappa. Det står ingen pappa i registret. Men i husförslängden så ser jag ju pappans. Det står ju där. Det står utskrivet son. Så att det är ju garanterat så att. Eller garanterat. Men. Med stor sannolikhet är det han som är, jag ska inte säga säkert förresten, född giftermålet 78, 12, 26. Det är ju över ett år efter att Karl Axel föddes. Nej. Ja, jag kollar födelseboken. 77. Och här när jag släktforskar brukar jag ha sån här att jag vill komma direkt på den sidan det är. Och jag kom till 1877 i mars. Så det var ju ganska bra. Jag ska skicka mig fram några sidor här. Och tillbaka sen igen. Det var kanske. Karl Axel. Nej. Här har vi ingen pappa noterad. Så att det här blir ju spännande. Maria Kristina Andersson. Där har vi hennes uppgifter här. Så jag slår in mamman här i alla fall. Född 1854. I Romfortuna. Eller vad det heter. Och det är utom äktenskapet. Kan jag göra lite sådana här. Om jag sitter själv liksom, och håller på med DNA-släktforskning. Så går jag ofta tillbaka. Jag tittar på den här personen. Som då hette. Karl. Leonard Lundqvist 1855 Irsta. Ta fram dödboken. Så nu är det lite tips hur jag gör här. Kanske inte alla gör så här. Men söker efter honom. Han stavar Lundqvist säkert på olika sätt. Men Carl Leonard, man kan stava med C.
Det blir fel. 1855-1009. Han är död 1923. Där. Kollar jag om... Då testar jag och tittar i... i bouppteckningsregistret. Carl Leonhard 1855-1009. Nej, nu ska jag fel. När man, det här ska man ju skriva in när han är död, när han troligtvis finns i bouppteckningsregistret 1923. Ja, vi testar hur många det är här. Nej, det är ingen där. Vi testar 1924. Det kan ju dröja ett år ibland innan det kommer in. Kanske han inte slavade så. Vi testar med Lundqvist. Ja, det är svårt. Lundqvist 1924. Det kommer ju mängder där. 70 stycken. Vi kan spänna 23. 76. Kan man ju. Man kan ju gå in och tala om i alla fall att det är. Ja. Yes, då får man sticka in med en liten kommentar. Absolut. Det är så att. Det här är ju typiskt när man ska följa dem från vaggan till graven. Så tittar man på Carl Axel i Kumla så hittar du ett erkännande av faderskapet. Ja, men det är ju grymt ju. Så det Kumla och 20 Bertil. Vi ska se. Då ska vi se vad det är. Bouppteckningen är inte inregistrerad från 1945, så det är därför du har svårt att hitta. Okej, bra. Då ska vi se här. Du sa att du hittade ett faderskapserkännande i Kumla. I Kumla var det, sa du. Och i 20 Bertil. Kolla ut på Frej, det där ser rad 12 på högersidan redan. Var så är det sida 258 i den boken. Sidan 258 i den boken. Yes, samma bok, annan sida. Men hur hittar du den 258? Indexering, arkiv digital, är fantastiskt. Ja, men du sökte alltså hur du sökte i församlingsboken eller i BIS här. Ja, precis. Och sen vad sökte du på i sökfältet? Carl Axel. Carl Axel och födelsedatum utan efternamn. Ja, som jag har henne. Så hörde honom i Kumla och i 20 Bertil på sidan 258. Carl Axel. Ja, där har du den. 258. Då läser du på rad 12 under Frejd. Lite svag blyertsanteckning. Ja, det kanske var det. Jag hade uppe den här. Ja, här är det. Erkänd av föräldrarna som är äkta och av... Vad står det? Av. Avlad inom äktenskapets... Avlad inom äktenskapslöfte. Mm. Ja, men det är ju suveränt. Där hade du haft en stor chans att... Det kommer bli snabbt. Det är nästan så att tittar vi på den sen. Nej, men nu skriver jag. Leonhard Lundqvist. Det kommer nog inte vara alla som hittar den, tror inte jag. 1855-1009. Oj, jag har varit fel. 1855-1009. Jag var en född. Irsta. Irsta.
Det var ju snyggt. Kallas tur. Nej, men det är liksom när man, ja, det är väldigt bra att hitta när det är okänd fader och sådär. Då ska vi se om jag har tur med änglar då, att hitta två föräldrar. Änglar Sofia. Och här brukar de ju stava Sofia med PH ibland. Och det gör ju att man kanske inte kommer ibland till den främsta här. Men jag ser att den är 876. Där har vi en i Västerås domkyrkoförsamling. Det var en annan födelseförsamling. Då ska vi se här om hon är äkta då. Dotter Ängla Sofie. Nej. Där står, hur kan man få det till Ängla? Fantastiskt att få det till. Nej, vänta här. Jag var dum här. Det står ju din tuna där. Nu måste jag titta. 1808. Vi letar efter henne. Där har vi. Nej, titta där. Hennes utom äktenskapet dotter på den också. Jaha, då var det bara Vilma som är mamma. Det är ju sånt här trä man inte vill ha när man DNA-släktforskar. För då är det ju garanterat att den man letar efter är givetvis en gren som man inte hittar på. Då får man bygga ett nytt DNA-matchträd på en annan match som är kanske då en generation längre bort, så blir det ett längre släktträd man måste bygga och det tar längre tid. Vi hittar hennes föräldrar med, eller hans, ja, hennes föräldrar med nu då, utom äktenskap. Här står något. Vad står det här? Här är en skapare. Det är någon som har blivit dömd, ser du, för i jag kan inte läsa det här. 2 månader arbets... Vad står det? Straffarbete. Det handlar ingenting om faderskapet där. Jag kan inte läsa det. Vi gör som tipset var här att följa Ängla Sofia. Då har vi henne där nästa gång. Och nu har vi ju Per Alfred Holm här. Så det, hon har ju en som hon har fått namnet ifrån. Och han är där, Per Alfred. Och titta här, nu står det dotter där. Det här är ju inte lätt. Nej, det står ju där. Dotter utan äktenskap. Ja, nej, det står ju något. Så att det är ju inte pappan där. Och inget erkännande. Nej, den hoppar vi nog över. Vi får se om någon har lyckats hitta den där. Och så tar vi en till här. Nu tycker jag vi rensar den här så vi får det rent och snyggt. Och så tar vi Erik Axel här. Axel 1892-06-13. Erik Axel i Västerås. Johansson. Då ska vi se här 1892. Erik Axel. Gemensamma barn står det. G-barn. Så där har vi i alla fall gemensamma barn. Men där hade det varit Charlotta där, så hade det varit hennes
före äktenskapet. Hustruns före äktenskapet tror jag det betyder. Två före äktenskapet. Men här är det föräldrarna, de här. Så där tar vi och lägger in. Badrunda. Det skrev vi ju förut. Någonstans. Och söka efter. Icon. Badelund. Då har vi pappan och jag gör ingen notis om det. Och sen har vi en annan. Emma Hedberg. Kan jag kolla att de har skrivit av rätt också om man tycker det är kul. Ja, det var nära här. Jag hade en Emma Hedberg 1860, men det var inte samma. Kumla. Och här gäller det att ha rätt i Västmanlands län, så att i DIS måste man veta att U står för Västmanland. Så, och sen har vi en till här, Frida Wilhelmina. Frida Wilhelmina, 1908-04. Badelunda, där hon är, jag kollar att det är... Det här, tävlar man så kanske man inte tar med, går in i böckerna så här. Utan då chansar man nog mer på det här tror jag. Men här står det där och man ser att hon är född långt ett år efter giftermålet. Så det är det jag tittar på. Och att det står det där. Så här klämmer vi föräldrarna ifrån den där. Så Brandhild, det var ett speciellt namn. 1866 i Dingtuna. Ingen relationsnotis. Och sen mamman heter Hilma Albertina. Och det ser ut att vara transkriberat. I alla fall då jag kan läsa rätt. I Kungsåra församling, jag inte känner igen. Så, då har vi tagit den och Bengt Ture. Då ska vi se vad vi har här nu på den här personen. Och summera läget, var vi står. Och jag har då en, två, tre, fyra generationer. Englas pappa hittar vi inte. Så att den blir tuff där. Jag chansar inte eller försöker inte hitta någonting. Så att det här blev inte så stort träd. Och hade vi DNA-släkt forskat och sett att det inte var finska träffar vi letar efter, så hade ju det inte gjort någonting. Men Englas del hade vi inte hittat där. Så att jag gör en, jag skriver ut det här. Jag gör en komprimerad barntavla. Till exempel. Skriver ut. Man är så slö med en dator. Är det att man är uppkopplad mot
chatten här, tror jag. Så. Och vi kallar det DNA trädtävling 2024-09-19. Start. Tid. Och jag startade 1849. 1849. Nu ser det ut som 1849 där. Så. Och så går jag och öppnar mejlkorg. Och som ni ser här så har det dykt upp redan. Vi ser Mattias Jonsson som var en vinnare en gång. Anders Hjalmarsson har varit en vinnare. Annika Lindqvist har varit en vinnare. Vi ser att det är personer som har gjort. Och titta här, 1859, 1859. Stackars Martina, Mattias, för att där ser ni då att Kristina var före. Men jag ska skriva ett jag också här. Men jag kommer nog inte vinna. Och då är det till tavling. genealogi.net. Tävlingsbidrag. Och sen får jag hämta den filen. Jag skapar den. Oj, jag slår den här datorn. Och där. Då ska vi se hur lång tid jag gjorde på det träd vi behövde på det trädet. Jag behövde 40 minuter här. Massa tid. Nu ska det först gå till servern. De här är vidarebefordrade till mig sen efter då. Ja, det var ett väldigt udda träd. Med väldigt få personer jag fick fram. Då får vi se om de andra har lyckats hitta fler anor. Jag såg att det är lite i chatten här. Vi ska se om det är någon. Mikael, jag skickar. Kunde inte hitta morföräldrarna. Det ser vi här. Mikael Schröder hade inte hittat dem. Och det var ju inte något vi hittade heller. Carl Axels är en så kallad slamkrypare. Titta här, ja. Mattias, han har nog löst där då, ja. Eller vänta här. Ingrid, nu vänta här. Det är någon som har. Det var angående den här bordteckningen. Ja, okej. Okay. Men det ska finnas en. Ja, just det, det var den, ja. Mm. Vilket klockslag startade tävlingen? 18.46 startade tävlingen. 18.46. Vad står det här? Hon är Dingtuna på några. Och Västerås några. Borde jag kolla födelseboken innan jag skickar in. Inte säker jag fick rätt pappa nu heller. Ängla Sofia är född oäkta i Dingtuna och inte Västerås. Där diskar jag mig. Aj, aj, aj. Ja, vi får se när vi tittar igenom det hela där. Är någon som har någon fråga? När väntas man få reda på vem som har skickat in första rätta? Jag ska se hur långt jag hinner och kolla ikväll. Det kan ju bli lite bökigt att kolla de här. Där. Men förhoppningsvis så får man reda på det under kvällen. Men jag lovar ingenting, men jag hoppas det. Tack för svar. Ja. Någon annan fråga? Ja. Som ni ser är det inte släktforskning vi har att göra med här, utan det är något helt annat. Men
Målet är detsamma vi ska hitta, eller ja, målet är väl ungefär detsamma. Vi ska hitta de biologiska föräldrarna så att vi kan komma vidare i vår DNA-släktforskning. Ja, Thomas. Ja, då så. Får tacka för än en gång. Det här var ju spännande att följa. Liksom. resultatet kommer du med i alla fall senast imorgon om jag förstår rätt. Och ja. Den här inspelningen, den skickar jag, eller den får man alla hämta på i molnet på Zoom. Och hon brukar ju vara hemskt snabb. Så att inom ett par dagar eller en vecka i alla fall så kan ni gå ut på Facebook, på IGFs grupp på Facebook. Där brukar hon meddela om när filmerna är klara att titta på. Ja. Så att, det är väl det som gäller. Men vi är väl klara för idag då. Jajamän. Ja. Stort tack ska ni ha för att ni var med och lyssnade. Tack och, Christer. Ni har tävlat, ni som var med. Tack ska ni ha. Ja, tack och hej allihopa. Hej då. Tack Christer. Hej.